32-39 eller 52-42. Och skarpasserar tre trafiksignaler som visar rött ljus 60% av tiden och grönt ljus 40% av tiden. Beräkna sannolikheten att han får rött ljus på minst ett tillfälle. Så vi kan använda tredje där, rött och sen grön, va? Okej. Okay. Och sen har vi rött, grön. Sen har vi rött, grön. Beräkna sannolikheten att han får ett rött ljus på minst ett ställe. Minst ett ställe. Det betyder att det måste vara, finns rött på allting här. Om jag tittar på här nu då. Rött, grön. Här är det rött och grön. Sen rött och grön igen. Rött och grön. Så ser du att allting här, om jag kan använda blå, grön där. Här finns rött där. Nej, där. En rött där. Två rött där. Två rött där också. Nej, jag tror jag har gjort fel nu. Nej, en rött där. Så. Och sen här då. Bara rött. Så. Och sen två rött där också. Och sen två rött här också. Så ser du att alla visar med rött. Och här också. Just det. Här. Det enda som inte visar något rött är den här. Bara grön. Så istället. Istället så här. Vi kan skriva så här. Sannolikheten att visar minst ett rött adderar med sannolikheten att det visar utan rött är lika med ett, alltså hela den där som vi kan ta. Vi visar minst ett rött. Det måste vara ett subtraherat med sannolikheten att den visar utan rött eller. Om ni förstår vad jag menar kanske. Inte det här är fel kanske. Bara grön kanske kan jag skriva där. Så har vi ett subtraherat med. Vad är sannolikheten att det är grön? Det är 0,4. Och den är grön också 0,4. Och en till 0,4 där. Så ett subtraherat med 0,4. Multiplicerar 0,4. Multiplicerar 0,4. Så har vi ett subtraherat med 16. Multiplicerar 4. 0,064. Så har vi 1,000 subtraherat med 0,064. Så får vi 6, 9, 3. Sen 9 igen. 0,936 eller 0,936 eller 93,6%.